04 var om det skulle bli sista kvällen med gänget för tränaren Ulf Samuelsson. Underläge 0-3 matchen mot Färjestad och uträknande av alla. Och ännu värre skulle det bli. Redan efter knappt 3 minuter satte slutspelets poängmaskin Chris Lee 0-1 på sedvanligt sätt via en spelare framför kassen. Och bara 19 sekunder senare Anders Bastiansen och 0-2. Hypereffektivt Färjestad, 2 skott och 2 mål. Byte av målvakt i hemmalaget in med Linus Ullmark istället för Bernhard Starkbaum. Juniormålvakten inledde bra men fick ändå släppa in blytunga 0-3 bara halvminuten in i mittperioden. Travis Holtet snappade upp pucken efter, ja, Chris Lees skott, vem annars. Men Modo, de gav aldrig upp. Ja, det är Rittola som petar in den, Mattias Rittola. Kämpar där också, men jag tror att det är Rittola som gör målet. Och Modo kan äntligen få hål på Alexander Salak. Och samme Mattias Rittola var också inne i nästa mål för hemmalaget. 2-3 senare i mittperioden. Kyle Kamiskis skott träffade inneribban i målet. Och efter videogranskning från domarna kunde publiken jubla åt ännu en reducering för nederlagstippade Modo. Det var spännande, jämnt, tätt och känslofyllt inför den tredje perioden. I andra pausen var båda tränarna minst sagt missnöjda. Men Färjestads tränare Leif Karlsson var nog trots det nöjd med Marius Holtets avslut till 2-4. Men ännu mer nöjd blev Ulf Samuelsson med sitt lags upphämtning i slutet av period 3. Först 3-4 från Marcel Müller och sen... Väldigt stark och arbetsför. Här kommer Arnelöv då, backen. Arnelöv trappar in i mål! Han gör mål! Han gör 4-4! Jonas Arnelöv! Och Modo har hämtat upp 0-3 till 4-4! Tidigare målskytten Kamiski var sen så här nära att avgöra innan förlängningen tog vid. Och väl där så var det två målvakter som fick visa upp sig. Linus Ullmark på ena sidan och på den andra